Ja, då jag ska sätta den här medborgargången på prov då. Jag heter Chris Söder och arbetar på en tidning som heter medborgare.net. Och vi sysslar med undersökande journalistik. Vi granskar en rad olika ärenden i det här västsvenska paketet i Göteborg. Bland annat bergtäkt på Adolfsberg på Hisingen och andra ärenden. Och vi har sett att det förekommer besynnerliga förfaranden i många av de här ärendena. Och till och med misstänkta brott. Och eftersom det är flera representanter från staden här, bland annat Marina Johansson och trafikdirektören har förstått, så tänkte jag fråga er om Bullervallen i Järnbrott som byggs just nu. En kilometer, nästan en kilometer lång bullervall som började byggas i somras, och man tog ner en trädkorridor som var 800 meter lång och 30 meter bred. Och det besynnerliga var att beslutet om detta fattades i februari, men man meddelade de boende i området 5 dagar innan träden togs ner. Och de boende fick ingen möjlighet till samråd eller överklagan, för det fanns inget bygglov. Det behövdes inget bygglov, sa man. Och det var naturligtvis med facit i hand fullständigt osant. Man hade behövt ett bygglov. Men man försäkrade om att de här massorna skulle vara helt rena. Och det står till dags dato på trafikkontorets hemsida att det är rena massor. Men det är inte sant. Man har fyllt den här bullervallen med rivningsmassor. Gamla toalettstolar, tegelsten, järnstänger, plastskrot, allsköns skit, om man får lov att säga så. Och de boende i området, de har fått leva med 5 månaders tung lastbilstrafik som har skakat sönder deras väggar. Vad är den konkreta frågan? Ja, detta är lika mycket en anmälan som en fråga. Detta har anmälts. De boende gjorde ett medborgarinitiativ och skrev till Anneli Hultén som inte svarade, utan det bollades tillbaka till trafikkontoret. Och man far med osanning. Än idag så medger man inte att dessa massorna är förorenade. Det är bara att åka dit själv och titta. Provtagningen har inte skett korrekt. Man har inte tagit de prover som skulle tas på massorna. Och folk som bor i området, jag bor inte själv i området ska jag tillägga, men folk som bor i området är helt förtvivlade. Ja. Är det någon speciell här som du skulle vilja rikta detta med? Till trafikdirektören, till Marina Johansson som är en högre representant för staden. Vad är detta för medborgardialog när man kör över folk? Jag har hört talas om samråd och funktioner där man kan anmäla saker. Whistleblower-funktion på nätet som inte, när man går in på den så existerar inte sidan ens. Nej, ni kan väl inte ha till lite sånt? Nej, det fungerar inte. Man säger att det fungerar, men man har inte skött sin uppgift, säger Janne Josefsson, kom ut med sina avslöjanden. Det har nästan blivit värre, tycker många, va? Så är det någon här från kommunen som... Jag förväntar mig inget svar, för att om trafikkontoret fortsätter att fara med osanning, så varför ska vi förvänta oss ett svar? Jag bara säger att personligen så är jag väldigt upprörd, även om inte detta drabbar mig och där jag bor. Samma här! Sofia, jag tror att du har micken här borta. Tack. Sofia, har du någonting du vill kommentera på detta? Från trafikkontorets... Jag vill egentligen bara säga att det låter ju väldigt tråkigt det som du berättar om, och det är klart att vi måste titta på det. De vill skicka prover till Polen för de litar inte på folk här längre. Så illa är det. Ja, och det är ju så att jag är inte insatt i detta, så jag kan inte, även om jag hade velat här, gå in på det. Men det är klart att det hör ju alla här att är det så, är det en beskrivning, så får det inte gå till. Så att det tar kan oss. Höra fler historier. Ja, tack så mycket. Har vi någon fler fråga här? Betyder det att du vill ställa en fråga? Nej, jag kanske ska svara på frågan för jag blir tilltalad. Ja. Jag är trafikdirektör och vi har mycket riktigt denna frågan på bordet. Vi hade Theo väckte den i gårdagens trafiknämnd och vi har lovat att svara till nästa möte. Jag trodde den var utagerad för vi hade den för flera månader sedan uppe.
Och fick, jag har fått meddelande att det här inte finns de farliga massorna som du påstår. Det kan vara fel. Och vi har lovat att till nästa nämnd skriva ordentligt och redovisa vad vi har. Och sen är det ju så att bullervallar får vi lov att bygga inom vägområden. Det är inget bygglov på det sättet. Hur? Det stämmer inte. Min är rätt redet. Det är ju bullervallar. Nej, de har återkommit. Ja. Tack så mycket för din information.